Ja, god morgon och välkommen till kanalen. Idag är det riktigt trist väder och jag har precis lämnat Slovenien nu och har kommit över passet in i Österrike. Och det är väldigt grått och regnigt så det blir ingen filmning idag när jag kör. Och det kommer bara bli massa skit på linsen och trist att titta på. Så jag får väl stanna och ta lite klipp när det är uppehåll som nu till exempel. Men ja, det är väl, ni har väl sett alpvägarna. Kanske så det räcker. Det är ju så här det ser ut. Kanske inte så spännande. Fast lite spektakulärt när man är i det. Men nu så får jag vidare. Det kommer nog att ta mig 5 timmar och köra upp till Salzburg faktiskt. Vi tar den långa omvägen hem. En gång till min vän. Ja, välkommen till kanalen och Red Bulls hangar 7. Går vi runt här och njuter lite grann av fräcka grejerna. I never noticed the bases so well.
Nu tänkte jag ni skulle få följa med in på Louis. Det är en rätt så välsorterad MC-kedja som finns framförallt i Tyskland och Österrike. Och jag har köpt flera hjälmar här. Jag har köpt lite MC-kläder. Och jag har framförallt köpt skor. De är väldigt trevliga, det är mycket med kläder. Men så har de teknikavdelning här borta. Där man kan få råd och dåd. Och priserna är ofta ganska bra. Man kan ju såklart köpa på nätet, men det är inte riktigt samma sak. Men jag är välutrustad och behöver faktiskt bara en enda sak. Och det är en sån liten väska som hade varit lite större. Den lilla jag har hade varit perfekt. Men nej, ska jag bara. Jag behöver inte mer. Men jag ska ha ett par regnhandskar för jag blev så jäkla våt sist. Jag tänkte att det kunde vara lite skoj. Få en känsla hur det är en tysk välutrustad MC-butik. Väldigt fin service har de här. Fantastiskt. Okej, målet med det här besöket var att ersätta de här Biltema regnvantarna som är fullständigt värdelösa. De är obekväma, de håller inte tätt och jag är bara så trött på dem. Och då blev det ett par såna här. De kallas Late eller lätt kanske. Och lite pricey kanske. Men ja. Det var värt det. De passade perfekt. Så jag hoppas att de ska bli sköna om det börjar regna. Då har jag tagit en liten bensträckare här vid macken Orlen vid en liten rätt så karaktäristisk liten by. Jag passerade här i höstas faktiskt och då var här en stor byfest med massor av spel och grejer. Idag är det storm. Jäklar vad det blåser helt plötsligt. Oj, nu får jag rädda mina grejer här.
det är för hurravind? Kom ifrån ingenstans. Ja, så den här macken är väldigt karaktäristisk med det här stora taket över pumparna. Jag står här vid brandstationen. Tar en liten bensträckare. Jag har precis hittat ett litet boende som jag ska köra till, men jag har 2,5 timme till. Så jag är väl inte framme förrän vid 7 antagligen. Man får ju suffer a bit när man inte kommer igång på morgonen. Men det är mycket man vill hinna med. Prata med släktingar och säga adjö och sådär. Så nu har jag ätit en liten österrikisk baguette här och stått och sträckt lite på benen. Så det känns skönt. Och där kommer den ena bacon efter den andra och ska tanka innan kvällsvarden. Så det får jag väl också ge mig vidare. Ja, lite omväxling förnöjer ju, så att det blev ingen schnitzel idag. Men det blev däremot någon form av liten fläskfilé. Och jag sitter här i den här fantastiska lilla byn. Och sitter här på torget. Det har nog varit någon medeltidsmarknad idag, för jag är lite kättar och där borta i bakgrunden, och där har varit djur och dem, och det är massor av bås och folk var utklädda i medeltida kläder. Så det är rätt häftigt faktiskt. Jag tänkte jag ska visa sen, men nu ska jag först äta lite. Ja, det var en häftig stad. Med ett häftigt torg. Och verkligen gammal stil. Det verkar vara rejäla fester överallt. Ja, en sån liten slänggunga. Det känns också rätt skönt när grindarna är stängda och hojarna står säkert. Får väl gå ner här lite och se vad som händer här nere. Kanske inträde. Ja, det är ett häftigt ställe. Ja, man kommer på lite fräcka ställen så här när man ger sig ut
på landsbygden och hittar en liten by. Så man tänker att där är nog inte så mycket som händer. Så det är rätt så billigt hotell. 54 euro tyckte jag var väl rätt okej med frukost och allting. Så kommer man till ett sånt här slott. Va? Är det inte lite sjukt? De har egentligen stängt, men man kan väl alltid snacka sig in lite. Ecco lì capiva le città stoccate. Lite städning. Successive delle probabilmente neanche quale che mi ci non si fosse ogni tanto ne era. Muito por aí, mas não vou lá ver o porquê. Está bem, como estou Ja sam si to tam spočítal, tenkrát. It's the kitchen master. She must be tired. Very hard day. Yes. Ja, jag blev rätt paff när jag kom in i det här hotellet då. Det visar sig att det är då byggt det här huset är alltså byggt 1350. Och den här källaren här nere var alltså från den tiden. Och ja, det är jävligt coolt. Det var Slottsbryggeriet. Men nu är det nattedags. Den långa omvägen hem.